På andra ställen, Sveriges framskärt, Göteborg. Den har ju varit både röd och irriterad ett tag. Men nu har de fått nog. Och det nya Demokraterna blev näst största parti. Det enda de vill det är att stoppa Västlänken. En järnvägstunnel som ska förbinda de västraste delarna, alltså de mest framskärtiga bitarna av Göteborg med varandra. Och Demokraterna vill alltså bara en enda grej. Säga nej. Vill man inte gå oss till mötes på den grundläggande punkten som vi har, det enda mandat vi har gått till val på 100% att inte kunna backa på, då kommer vi tvingas gå i opposition. Vi kan aldrig vara med och bygga sönder och skövla Göteborg. Och varför har då göteborgare något principiellt mot att gräva ner tåg? Jo, för då blir det en tunnelbana. Och det är ju Stockholms trams. De är liksom så här, så vi ska ha vår tunnelbana ovanpå marken så den är i vägen. Och så man kan bli påkörd ordentligt. Hur ska man annars ta livet av sig? Ska man åka till det här Vårväderstorget eller? Det är skjuten, tar jättelång tid att åka dit. Det är klart, hade man haft Västlänken hade det gått snabbare. Men nej, ska inte ha den.